En kurs på nätet behöver ha interaktion och gärna diskussion. Och för det här så ska vi lägga till ett forum. Så vi går in på aktivitet resurs och väljer här forum. Vi ger igen diskussionsforum med namn och beskrivning. Och sedan ska vi välja hurdant. Och här är det bra att ta en titt på frågetecknet för att få en förklaring över vilka olika typer det finns. Det vanligaste är ett allmänt diskussionsforum och där kan man starta nya diskussionsområden. Alla kan göra det, alla kan svara. Det följande, ett enkelt diskussionsämne. Vi har alltså en enda fråga, ett enda ämne. Alla kan svara på det. Följande, frågor och svar. Och då är det läraren som frågar, alltså skriver inläggen. Läraren startar diskussionen. Och studerande svarar. Och här gäller också det att de studeranden, eleverna, kan inte se andra svar innan de har skickat in sitt eget. Och fjärde är standardforum i bloggliknande format. Och till sist, var och en bidrar med ett inlägg. Alltså alla ska starta en diskussion. Man kan bedöma diskussioner, men i praktiken kan det vara svårt att få en rättvis bedömning. Så det är kanske enklare att välja någonting annat som grund för bedömning. Och då går vi in på diskussionsforumet och lägger till ett nytt ämne. Nu har jag då börjat med ett diskussionsämne och jag har en halvtimme på mig för att göra ändringar. Efter det är inlägget eller diskussionsstarten låst och då kan jag inte längre ändra på det. Då vi har fått svar så ser vi här hur många svar vi har, hur många olästa. Och vem som har gjort de senaste inläggen. Svaren visas upp på det här viset. Då vi har i nästlad form. Har vi i trådad form ser det ut så här. Och annars kommer de som enskilda. Antingen senaste först eller äldsta först.